Vem är du egentligen? Va? Vem? Jag? Alexander, vem är hon? Jag vet väl inte vem hon är. Jag är popstjärna, jag. Men det är ju din popgrupp. Hörru du, vet du hur många popgrupper jag har startat? Jag är popstjärna, jag. Alexander! Men hallå, det är ju jättelätt. En knäppskalle i kortbyxor, en fjolningfjolla och en sliten slampa. Army of Lovers! Oh. Nej, nej, nej! Det där är urgammalt. Vi heter något annat. Tror det börjar på B. B? Ah, BMW! Nej! Jag vill vara popstjärna! Jag vill, jag vill, jag vill, jag vill, jag vill! Ah, OLV! Har ni fest, eller? Nej, nej, nej! Vi heter... Vänta. Nu är det nära. Det kommer. B-V-O! Det kom. Smetana, ruski buski. B-V-O. B-V-O. Vad fan betyder B-V-O? Nu kör vi. 1, 2, 3, 4.